Hej hej, välkommen tillbaka till min kanal på YouTubes. I den här videon kan jag inte lägga in mitt andra intro för det här filmen jag på min Samsung-platta som jag inte har introt på, tror jag inte. Men i alla fall, här kan ni se där de här hyllorna med radioapparater i mitt rum. Och här också. Och sen här är mitt bord. Här kan man se bordet under allt det här grejerna. Så också är lite förkyld om ni undrar. Men de här borden, jag har mätit med den här. Så det var ju ganska cool måttband. Jag har mätit i alla fall. Och emellan sängen och faktiskt emellan de här hyllorna här för plats med bordet. Men om jag tar bort hyllorna då behöver det ännu mer plats. Så som man kan se här har jag inte riktigt så mycket plats för de här två cyklarna. Och jag också, men här kanske ni känner igen. Ni har varit en fan av den här kanalen i över ett år. Så kanske ni känner igen den här BMXen. Men i alla fall, de här hyllorna ska jag kanske flytta ut i mitt rum. Eller ha de här där, jag vet inte. Men alla radioapparater och tv-apparater som är här. Några av dem kommer jag sälja, men jag tror mest av dem kommer jag ha vid Rickard vid huset. Så då är då kommer jag ha mycket mer plats för borden här. När hyllorna är nu. Och sen kommer jag ha mer utrymme att jobba på cyklar med. Och här, jag tänkte en video om det här, men det här är ungefär som min verkstad, här är alla verktyg. Och så, här har jag några verktyg som är väldigt bra. De är väldigt bra att ha för det här, här på jul finns det. Jag vet inte om mesta personer vet om det, men man måste ha en sådana här verktyg så kan man ta av axeln på en cykel eller på ett hjul och sen smörja det. Så därför har de här verktygen till det. Och sen har jag lite andra cykelverktyg på de här högtalare trägrejerna. Det var på en högtalarlåda som jag slog sönder. Och ja. Det här kommer bara vara del ett av den här processen. För allt det här måste jag flytta först ut ur mitt rum och sen kanske till huset. Så kanske flytta till huset eller i klädkammaren, men det finns inte så mycket utrymme där. Och så jag ska sälja ganska många radioapparater till en person. De är i vardagsrummet just nu. Och också jag har under min säng här kan jag ha grejer. Så jag kommer göra lite fler videos. När jag börjat med att ta ut alla radioapparater och det. För det här måste vara som en cykelverkstad också. Så ni kan se här kanske jag får plats med ungefär 5 cyklar på den här mattan. Om de är 20 tum som de här. Och så där bakom den här vita är en cykel som, om ni har varit en fan på 2 år eller 3 år tror jag till och med är nu. Då kanske ni känner igen den. Och den heter Traktorn. Och jag har gjort lite uppgraderingar som nya fälgar bak och fram på den. Men ja, jag kommer göra lite fler videos om det här sen. Så får vi se hur det här blir. Men nej, faktiskt den här hyllan kanske jag kan använda för att cykeldela i. Jag vet inte hur jag varit förkyld helt plötsligt. Men ja, det kommer vara allt för den här videon och hej då.